Brommapojkarna P05-1 är Sveriges bästa 05-lag. 2018 så vann de Gothia Cup, inofficiella SM i Lomma samt slog ut Bayern München och spelade lika mot PSG efter fulltid i Madrid. Laget tränas av Peter Kishvaludy som ni känner igen från BP061, men även av Oscar Wigart som är ny inför säsongen. I detta avsnitt får ni följa med på deras träning, men i framtiden så hoppas jag även att kunna följa med på matcher och liknande. Kommentera ifall ni vill se det. Aston. Inte hört någonting. Då är det så här att Johnny är sjuk. Aston kommer lite senare. Vi har inga målvakter idag för de är kör med U16. Filip i och för sig skadad med Leo där. Så att ni har lite koll på vad de är. Det är nummer ett. Nummer två. Stort beröm för ett fantastiskt träningspass igår. Jag sa det redan efter träningen igår att det var bra fart. Det var jättebra kvalitet. Intensiteten. Det var fantastiskt kul att stå och se. Jag kommer börja med en liten uppvärmning idag. Vi kommer jobba med, varsin boll. Upp. Vi börjar med utsidan. Höger på blåa koner. Vänster. Insida på röda. Och sen kör vi det. Och så nästa varv. Vänster utsida på blåa koner, höger utsida på röda. Okej. Okay. Sen tredje varvet, då backar vi bara mjuk, lite varm och mjuka. Sen kör vi tredje varv, ett andra varv likadant. Och sen tredje varvet vi kör, då trycker vi på lite fart, då börjar vi lite varma. Sen kommer vi övergå i en annan övning här. Två spelare i mitten, kommer på med Ludde och Marco där. Där vi spelar över, kommer på en överlappning, spelar upp, spelar ner i vinkel, spelar ut och så vänder vi så vi har lite fart i övningen hela tiden. Tjena, jag heter Fredrik Nissen. Jag är defensiv mittfältare i Brommapojkarna. Jag har spelat här i BP i 8 år. Tja, jag heter Matteo. Jag har spelat i BP sedan jag var 6 år och jag är vänster ytterback. Jag heter Andreas. Jag har spelat i BP sedan jag var 3 år till 4 år och jag är mittback. Hej, jag heter Gabriel Hellström. Jag har spelat i BP ungefär 5 år och jag brukar spela ytterback och yttermittfältare. Jag heter Ludvig Trell. Jag har spelat i BP sedan jag var 5 år gammal och jag är innermittfältare. Jag heter Marco, jag spelar till BP sedan jag var 3 år och jag är mittfältare. Hej, jag heter Aston, jag är mittback och jag har spelat till BP hela mitt liv. Hej, jag heter Gislin, jag har spelat till BP ungefär 5-6 månader och jag spelar som ytterback. Hej, jag heter Emil Jakobsson, jag är yttermittfältare och forward och jag har spelat till BP ett halvår. Hej, jag heter Gustav Renman och jag har spelat i sen BP:s knatteskola. Jag heter Minos Silkristos, jag är mittfältare och har spelat i BP ett halvår. Höger yttersida? Nej, höger insida. Så mycket touch och så, sen när vi kommer runt där, då lägger vi över hit så vi rundar där, vänster och här lägger vi över till höger. Okej? Okay. Ja, då rullar vi igång. Vi tar varma och mjuka, kom igen. Minos, härligt. Ta gurkan. Gå där, Minos. Ja. Nej, bara insidan av fötterna. Bara insidan av fötterna nu. Går vi sakta framåt och blåser ut lite luft. Återhämtning, så ja. Gå runt, inte nudda kunden. Så ja. Kom igen, kom igen. Mjuk i knäna när vi jobbar med utsidan, när vi vänder, så ja, mjuk i knäna. Backa mjuk, backa mjuk. Ja, kom igen Andreas. Ja. Ja, mjuk i knäna hela tiden. Ja. Och det där. Så Emil, så ja, jag tar den Gabbe, det är lugnt. Så ja. Och Matteo. Och så, mjuk där, mjuk där. Så ja. Här, runda där, här. Då lägger jag över till vänster. Så jag jobbar med vänster här. Här lägger jag över till höger. Verkligen här. Här lägger jag över till vänster. Så vi markerar verkligen att vi lägger över bollen. Hela tiden. Det är samma när vi jobbar med utsidan här, då är jag mjuk i knät. När jag jobbar med vänster utsida, då måste jag ner i knät och ha mycket touch. Här lägger jag över till höger, då måste jag ha mycket touch hela tiden. Här, så jag måste hela tiden jobba med bollen. Överdriv hela tiden. Okej, okay. Kör vi utsidan, kom igen, ja.
Såja, bra Marco. Jag jobbar med touchen. Såja. Mjuk. Där ja, snabba kickar fötter. Och sen så trycker vi på lite. Där ja, så byter vi. Där ja, bra. Marco och Ludde börjar i mitten. Sen har vi tre där, två där och sen har vi tre där och två där. Lukas kommer köra med oss här eftersom vi blir jämnt. Perfekt. Gör vi så här. Det som är viktigt här är att när vi spelar över, då börjar vi röra på oss hela tiden. Så vi ligger i vinklar hela tiden. Så vi har högt speldjup fram här. När bollen kommer går vi upp här, kommer in här, där. Här, då gör du en motrörelse på det, Ludde, exempelvis som Marco löper. Så du kommer samtidigt, kommer du in här i fart, i bollen, och du kommer i vinkel. Så att ni inte ligger på linje, okej? Okay? Och sen är du speldjup fram och han är speldjup bak, så ni vänder hela tiden. Okej, okay? Han är det nu och sen åt andra håller du det. Då är det du som kommer upp här och Marco kommer droppa ner. Okej? Okay? Bra, tre där, två där. Likadant här, kom igen. Henrik, jag vill hela tiden att de ska ta ett steg in i bollen, inte stå och vänta här, utan alltid gå in och möta bollen, gå mot bollen där. Så att man kommer in i duellen, alltid någon meter in i bollen. 7-5 i bollinnehav, bara hålla bollen inom laget, snabba, enkla beslut. Okej, okay. Vi börjar med fritt spel, klarar vi av det med bra kvalitet, och fortsätter vi. Klarar vi inte av det, då går vi ner på tillslagsbegränsning, men vi fixar det, okej? Okay. Marco och Andreas! Okej, då säger jag 7x8 minus 2. 54. Bra Anders! Ja! Idag tränar vi ju klockan 4, så att det är inte alla som hinner komma. Så att, till exempel Aston rullade in lite sent. Så, och sen har vi målvakten upp som kör med U16, så att, tyvärr kunde vi inte vara full trupp på träningen idag. Ja, mycket bra. In i hålet. Där ja. Så ja. Ja, det gör inget. Kom igen. Mycket bra Gabbe. Bra. Kort på bollen.
kör! Magiska fötter, Ludde. Fantastiskt. Ja. Underbart, Gabbe! Underbart, Gabbe! Nollöst, Lukas. Härligt! Gabbe, Kattström, du är beredd. Ja, direkt så, ja! Löser snabbt! Vänder vi. Där, ja! Titta på längre också, titta på längre! Längre! Gabbe, vem får den? Ja! Ja, vem? Kör! Ja! Det går undan här, ser jag. Ja, det går jättefort och de löser det jättebra. Snabbt och enkelt. Hela tiden vrida på huvudena och hela tiden har beslutet klart och bollen kommer. Ja, gul boll, kör! Mycket bra löst, Andreas. Härligt. Så kom i hålet, Matteo. Ja, röd boll. Jättebra. Man ser direkt i början när vi var pigga, nu när på slutet blev vi lite trötta, då höll vi lite, vi tittade inte lika mycket. Köp er själva tid, fall ut, gå ifrån motståndarna, hitta in hela tiden, vrid på huvudena, kolla var vi ska flytta bollen, vad är det minst folk. Och spela snabbt och enkelt. Enkelt. Motståndarna hinner inte mer. Stundtals underbart. Okej, okay, fortsätt med det. Underbart. Vi fortsätter. Ja, okej. Okay. Nej, du är för bra, Anden. Vi kör Matteo Minos, kom igen. Ja. 9 gånger 9 minus 3. 78. Bra, gud börjar igen. Ja, kör. Så innan possession så brukar Peter ta fram två spelare som ska, och så säger Peter ett mattetal och den som har rätt får ha bollen och börja på possession. Bra, härligt hållet. Ja, blå får du använda. Enkel. Ja. Nej, ja. Ligg kvar, Matteo, ligg kvar. Nej, nej, bra boll. Kör Lunde. Jag skulle inte säga så mycket. Jag tänkte så här, 9 gånger 9 och 8. Bra killar. Ludde, vi samlas här. Gurra, kom igen. Ska vi fördela det? Lukas, du kan gå och sjunga för Fabbe där borta och checka tårta. Han fyller år så han bjuder 06-erna på tårta. Vi också var. Vi bjuder också. Självklart. Det är som en familj. Bra killar, härligt. Jättebra fart, ställ upp Aston. Bra fart. Tycker sista 10 kvarten så i början spelar vi så jäkla snabbt. Vi hela tiden spelar ifrån oss bollen, ny position, spelar ifrån oss bollen, ny position. På slutet så sjönk kvaliteten lite. Kan vara så. Men match lördag, Bo FFs 04 på Grimsta B tror jag det är. Klockan 10. Samling kvart över. Och sen så ser vi till att förbereda oss rätt på fredagskvällen. Går och lägger oss i tid, käkar lite kolhydrater, gå upp i god tid, käka god frukost, mjuka lite hemma innan du hoppar in i duschen och vaknar till lite. Okej? Okay? Ses vi där uppe. Bra. Vi ska ta en lagbild också.